Efter natten i Nynästugan väcktes jag av yxhugg från vedbacken. Det var pappa som redan var i färd med förberedelserna för en ny dagsetapp på ostkustleden. Han påstod att han hade växt av göken. Och jag tror honom, för jag har aldrig hört så många gökar på en gång som här. Det var så skönt, så vi tog det lite lugnt på morgonen. Men frukost måste vi ha. Lite ovant var det förstås att elda i och laga mat på en riktig vedspis. Det hade jag inte tidigare varit med om. Elektricitet fanns här inte och man kände sig nästan förflyttad långt tillbaka i tiden. Den sista som bodde här på riktigt var Kalle på Näset. Han hade häst, en eller ett par kor, gris och höns. Han bodde här ensam fram till 1940. Det var mer än vi som hade frukostbestyr. Svartvit flugsnapparens ungar hade god aptit och föräldrarna fick verkligen ligga i. Har du gått en frukost här? Mm. Är du hungrig? Mm. Jag med. Jag vill säga här, ja. Vad fina äggklappar du hittade på den här nu. Ja.
Det första vandrare vi mötte var ett par holländare. Det blev en kort pratstund, som det ofta blir när man möter någon på leden. Hello. Hi. Hello, Lasse. Ingemar. Hello, Lasse. This is my son. Hi, Matthias. Ingemar. Peter. Where did you come from? I come from Holland. From Holland? Yeah. Have you been here before? I haven't been to Sweden before, no. Never? Yeah. How many days have you been here? I've been here for 4 days. 4 days? Yeah. And you walk a lot? Well, we are doing the Oscar stage. Uh-huh. And well, we do the stages, about 20 kilometers every day. Are you tired? Well, not yet. A bit, yeah. A little bit, yeah. Yes. I understand. Yeah. Yes, nice to see you. Mm-hmm. I hope you have nice weather. So do we. Yes. Are you, have your tent with you? No, we're staying in the studio. Yes. Yeah. Okay. Okay. Have a nice day. Bye. Thank you. Bye. Thank you. Thank you. Bye. Bye. Hummeln räknas till de intressantaste sjöarna i landet, hade vi läst i vår vandringsguide. Här finns stora djup. Man har mätt ända ner till 61 meter. Då inlandsisen för sådär en 12 000 år sedan drog sig tillbaka och då djuphålan i sjön isolerades, instängdes en del vattendjur. Man talar om dem som ishavsrelikter. Passar vi på att göra en försenad morgontoalett. Det kändes lite ovant för pappa att raka sig utan spegel, men han visste rätt bra var han hade ansiktet. Till ishavsrelikterna i Hummeln räknas olika arter av kräftdjur och en fisk som heter hornsimpa. Fast själva såg vi ingenting av dessa rariteter. Hummeln är med bland de 600 sjöar i världen som man anser bör bevaras för framtida forskning.
Så gick vi vidare genom ett gammaldags småländskt landskap. Landsvägen ringlade mjukt fram genom terrängen. I en inhägnad hage hade fåren brått att äta sig mätta. Och frisk aptit hade också blåminsens ungar. Det blev en varm dag och det friska källvattnet var mer än välkommet. Dessutom var det skönt att få rasta en stund. Här kunde vi inte bara släcka törsten utan även fylla på våra flaskor. Jag kunde också bekanta mig med min padda som bodde vid den här fina skogskällan. En bonde höll på att reparera sin gärdsgård så att fåren och kalvarna inte kunde rymma sin väg. Såna här ålderdomliga gärdsgårdar såg vi lite överallt ut med vandringsleden. Grisarna tycktes ha ett riktigt sommarnöje. Särskilt gillade de att böka i jorden. De sökte nog efter godsaker. Lite lugnare tog gässen det där de gick och betade på gårdsplanen.
Så kom vi till en gård med det lustiga namnet Smisserum. Här fanns en jättestor välägd stenmur. Tidigare vandrare hade döpt den till Smålands kinesiska mur, och det ligger en hel del i det uttrycket. Men så värst gammal är den inte. Den byggdes i början av 1900-talet och stenen hämtades från de små åkerlapparna intill. Fram på dagen kom vi till Lönnhults kvarn. Fast någon kvarn fanns här förstås inte. Men en gång var det liv och rörelse här. Det var då bönderna kom med sina kvarnlass. I väntan på att säden skulle malas kunde det slå sig ner i kvarnkammaren. Där fick man spörja nyheter och där berättades historia. Nu är här lugnt och stilla, men här finns mycket som är spännande. Om man smög riktigt försiktigt kunde man på nära håll få se sländorna. Och ett kryp som nästan liknade en liten elefant eller tapir. Kvarnen revs under krigsåren och förvandlades till kolved. Men stengrunderna är kvar
Det var riktigt spännande att gå på upptäcktsfärd och hela tiden höra hur vattnet brusade. Näktergalen hörde vi ofta, men här hade vi turen att också se den ganska oansenliga fågeln som sjunger så vackert. Ja, här var det så fint, så vi passade på att laga vår lunch på den gamla kvarnbacken. Det ser gott ut det här vårt. Det luktar gott i alla fall. Ska det sjuda i 5 minuter, står det där. Pappa var riktigt bra på att värma frystorkat dillkött. Det smakade gott och det kalla källvattnet kom nu väl till pass som måltidsdryck. Är det krydda eller någonting? Det är pappa. Getingarna fick också smaka på köttet. Det var mest för att det skulle lämna oss i fred. Jag kan inte förstå hur du orkar flyga iväg med så stora köttbitar. Näktergalen fortsatte att underhålla oss och en bättre matsal än vi hade i skogen kan jag inte tänka mig.
Jag tror att vi länge kommer att minnas besöket vid Länhöstkvarn och vi njöt av att se de blommande näckrosorna i kvarndammen.